Idag tänkte jag recensera EPS-kulor. Alltså de små vita kulorna som finns i en saccosäck som gör att det är skönt att sitta i. De är extremt små och egentligen så spelar det ingen roll vilket fabrikat man köper, för jag tror att det är ungefär samma sak. Den här lådan innehåller 200 liter EPS-kulor. Kostar det 590 kronor. Så man kan räkna med 2-3 kronor per liter. En sån här saccosäck innehåller ungefär 300-350 liter. Så det behövs alltså en sån här låda och en låda till i stort sett. Det gör att EPS-kulor för en hel säck går på runt 1000-lappen. Och det är ganska mycket pengar för att byta ut innehållet. Det är nästan värt att köpa en helt ny. Men man kan ha EPS-kulor för att fylla sin egen saccosäck som man har sytt själv. Eller man kanske bara vill fylla på lite. Då är det helt klart värt att köpa en refill. En stark rekommendation är att ta inte kniven och hugg rakt ner när ni ska öppna, för då kommer det vara kulor över hela rummet. Det kommer nog bli i alla fall, vi får se. I det här läget så ska man vara extra försiktig. De här påsarna som refillerna kommer i är inte jättehållbara. Jag har försökt det själv med en annan låda. Att försöka få ur påsen, var på fingrarna spretade rakt igenom påsen och sen var det kulor lite här och var. Så jag tänker nu att jag häller ut den istället. Och som ni ser så blir det nu kulor på golvet överallt. Ändå. Det är otroligt lätt att de sprider sig. Och det är otroligt lätt att de sätter sig fast på tyger och alltihopa. Så bäst är att man är på ett ganska plant underlag som är lätt att dammsuga efteråt. Det jag vill nu göra är att få över de här kulorna i en innersäck. Det är inte alla saccosäckar som har innersäck. Den här till exempel har inte det. Men det är helt klart en fördel. Har du en innersäck kan man lätt ta bort yttersäcken och tvätta den. Syr du en egen saccosäck, ja, då är innersäck nästan måste för att hålla rätt på alla småkulor. Innersäck kan köpas separat. Kostar ungefär 230-240 kronor. Inte alla märken som har den faktiskt, men vissa har det. Så stor öppning är det på en innerpåse. Det hade varit betydligt smartare om den varit kanske så lång så man hade kunnat rätt över den och sprättat upp påsen och alltihop på rätt ställe på en gång. Men då har man valt en sån liten öppning och det är troligtvis av någon jättebra anledning. Det är nu man inser att det skulle vara bra två. Och i alla videos som jag har sett där man fyller saccosäckar så är det 2 personer. Den här videon kommer bli med en person. Ja, så lätt var det att få ner EPS-kulorna helt själv i en sån här stor kasse. Nej, helt själv ska man inte vara. Man ska vara 2, vi var till och med 3. Och den som försöker själv, se åt den personen att inte göra det. Det är inte värt det. Om inte man älskar dammsuga förstås. EPS-kulorna är i stort sett lika oavsett vilken fabrikör ni köper ifrån. Och jag gissar på att de levereras i precis samma påse också. Men jag kan bara säga att den som jag köpte från Pusky levererades i en ganska tunn plastpåse. Det gick sönder 2 gånger när vi var på och grejade med den i kartongen. Då fick vi köra silvertejp för att hålla igen hålen innan vi kunde hälla ner här i. Det hade varit bättre om de hade kunnat leverera i en plast som hade varit ICA-plastpåse standard. Det hade hållit bättre och var lättare att få ner i kassan. Men så är det. Och nu står den här. Det gick bra.